Nej! Ah! Hej! Nej, vad? Nej, vad the fuck? Vad var det där, Asli? Du har kommit fristå också. Tänk ifall du skulle landa på den här anatomi. Åh, det var en bra timing, men alltså... Jag är tillbaka. Jag ser vad jag känner på det också. Ja. Ska du komma hit? Nej. Sen de bara, hallå, kom in här, alltså. Nej. Vill jag inte komma dit, så ska jag göra alltså. Eller vad, ska jag alltid dra den? Nej. Sen jag bara kommer in, åh, nu kör vi, alltså. Nej. Och sen du bara, tch! Jag bara, vad fan, alltså. Och så... Nej, jag var tillbaka, men... Där är så filmen, alltså. Nej, ska... Och sen springer vägen och bara klättrar upp här och du bara, nej nu jävlar, nu ska jag vända oss. Vad vill du som händer med oss? Nej, what the fuck? Den tror jag tänkte göra. Nej, vad är det här alltså? Nej, what the fuck? Vad är det? Vad är det för jävla epic escape alltså? Alltså det var dog också. Alltså... Sådär man skriper och sådär. Ni jävla ska bli en polis här alltså, det var det. Ja, okej. Okay. Alltså, vad var det där alltså? För min vinkel alltså, du skulle sätta dig ut alltså. Ja. Du kan nog se det sen alltså. Det är nightstick. Marcus, vad fan tog du vägen? Vi köper lite bröd. Nej, vad är det? Ja. Come in and look around. Det är för att speedrun eller något inne i butiken alltså. Fast inte nu längre när jag ska... Nej, nej, där kommer det också! Ah, shit! Fast jag ser inte det, men... Vänta, va? Ah, nej, what the fuck? Nej, nej, hjälp. Jag kör inte på mig också. Det är fan bli slagarna alltså. Nej, det här alltså. Förstå. Nej, jävlar, nej, nej, nej. Sådär kan du inte göra, yes, jag hörde dig ramla eller någonting. Nej. Nu ska vi se här alltså. Nej. Oh, jävlar, nej. Rabben, nej. Nej, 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 nej. Eller farmor och så, nej. Farmor, nej. Nej, vill du? Yes, du ramlar igen oss. Nej, vill du? Det är bara escapear oss nu. Kom hit, gangster, nu är det. Nej, nu jävlar. Ah! Nej, vad är det här för någonting alltså? Ah, what the fuck? Nej, what the fuck, jag måste gå till helvete alltså. Du pratar om bilen jag fann ner alltså. Jag följde igenom värsta skylten typ. Jag dör. Nej, oh, helvete! Nej, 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 nu är det kört! God, nej, yes, du missade också! Nej, nej, jag klarade det! Nej, what the fuck! Det var riktigt så gangster, alltså nu ska du... Du måste hitta någon ställe att gömma mig på, men inte nej, det. Eller du springer precis bakom mig, alltså. Nej, ah, jävlar. Nej, det är det där, jag såg det där, alltså. Nej, det är det. Ja, ah, du är ju här, alltså. Nej. Måste liksom... Det är lite blockeringar eller någonting. Nej, ah, jävlar, vad oh, fuck, nej. Okej, okay, nu är du kört, alltså. Nej. Eller är det? Nej, what the fuck, jag måste slå dig istället, alltså. Nej. Alltså, vad är det här nu? Vad tog du precis en bil eller något? Nej. Nej. Ja, okej, jag tänkte väl. Ja, där är det. Nej, what the fuck. Nej, vad är det då?
Ja, vi är grabben. Vart ska vi så som vi rörde? Varför springer vi på motorvägen också? Eller? Ja, men det är så att distractions. Ska du göra Epic Parker eller? Ja, men... kan inte göra det nu, alltså nu är du där, alltså. Är du där? Jo, det kan du väl, eller? Eller... jag kan väl, men... kanske ska göra det här framme. Ska se, nej, det är nej, vad är det där? Wow, shit. Wow. Holy shit, asså, nej. Nej, what the fuck med det där värsta kraftfulla smällen. Yes, nu kan jag bara springa på här alltså. Det är det jag menar alltså. Så det kommer det där, jag tror inte du skulle nå den där alltså. Ja, nu kommer mina reinforcements där alltså. Så. Nej, det är det där men alltså. Kom hit, grabben. Det var jag med väldigt Los Santos nu ska jag alltså. Och shit, där står polisen också. Nej, de blockerar vägen också. Oh shit. Fast de typ skjuter dig. Hallå, ni skjuter på fel person, vad gör ni? Oh nej, what the fuck. Nej, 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 hallå. Stopp. Oh nej. Jag är lite träffad alltså. Da, what the fuck. Ah, nej. Yes, du dog. De sköt på fel person. Nej, värsta felsprang alltså. Där. Eller faktiskt ingen bil, nej, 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 kom poliserna, fuck. Nej, vi är det där också, helt från dem. Jag faller bak. Vad händer där, vad händer? Nej, vi är det där. Ja, okej. Nej, vänta. Åh, helvete, nej. Nej, det var okej, okay, ja, där fick du mig, alltså, det stod ganska lång tid, men... Okej, okay, din tur. Va? Ja. Vad har du klättrat över där? Det är inte så hellre på dig, alltså. Det är inte så hellre på dig, alltså.
Jag är Sebe. Sorry. Eller ska försöka ta av random. Vad sa du? Vad ska han också försöka? Ja, ni båda jagar mig nu. Va? Ska vi jaga dig? Ska försöka döda mig någonting. Sen den som dödar den. Får vi lida som vi jagar.